ser ut som människans barn. Är det gnäll? Titta, de har precis klippt här. Jättefint är det ju. Ja, säg något då. Det gnälls direkt i videon. Ja, vi har i alla fall tagit oss till Svampenparken, eller vad den heter. På norr i Örebro. Ska vi titta vad de har som senaste tillskott som de byggde i somras. Men vi har inte tagit oss hit och filmat förut. Men de har en lekpark som ligger i ena änden av parken. Så ja, ni ser ju vart. Ni har ju svampen precis i bakgrunden. Ja, och vi har lekparken snett till höger. Där vi står just nu. Så vi går dit och tittar. I parken har det en bollbana. Och lekpark. Och vi ska se det senaste tillskottet i den lekparken. Bollbanan här är inte jättesupervälskött. Så vi får se när vi kommer fram vad det nya tillskottet i lekparken är. Ja, på promenaden fram hit så kommer vi förbi den här bergskällan som ligger här precis. Ja, här bakom ser ni tillskottet i Svampenparken. Det är en minigolfbana som inte har funnits där förut. Huset har de byggt om hela, ja, sen i vintras någon gång. Ja. Och tyvärr kan vi inte gå närmare på grund av anledningen. Så nu har vi i alla fall kommit dit och filmat lite utanför golfbanan. Men du, ni kan smyga oss lite, va? Ja, vi kanske kan smyga fram och filma lite närmare. En lite mer närbild på. Det är faktiskt fräscht det ser ut nu när det är nytt. Jag hoppas att de kan skydda det här i vinter. Plockar de ner allting, tror du, eller? Nej, det ser ut att vara fasta banor. Så de får täcka över på något sätt. De har byggt lite med natursten också, det är trevligt. Ja, väldigt fint. Jag kan ha gjort det lite äventyrsgolfigt. Till och med sittplatser och grejer. Där ser ut att vara mer klassisk minigolfbana. I anslutning till den andra. Är det två eller är det en och samma? Det ser ut som en äventyrsgolf och sen ser man där borta mer klassiska banor. Ja, det var skummigt, men det kanske är så att det ska vara minigolfland här. Om det här är kanske äventyrsgolf en och en är minigolfbana. Ja, om du ser där borta. Det är klassiska minigolfbanor, nästan som de ser ut överallt. Är inte de man har tagit från den andra minigolfbanan och hit? Nej, jag vet inte. Vi kanske ska ta oss till den andra minigolfen för att avsluta den här videon. Och se om det finns någonting kvar där överhuvudtaget. Det här ser väldigt lite ut som den stod i den andra parken. Ja, men alla minigolfbanor har ju klassiska hinder. Ser ni kiosken där borta också? Går det att fika där också? Ja. Det var ju huset de byggde om. Mm. Här ser vi de vanliga minigolfbanorna från andra hållet. Jag vet inte. De verkar hållas på den här kanten. Den minigolfen. Så kanten som är neråt. Har de äventyrsgolferna på den här sidan så har de vanliga. Ja, nu är jag på väg på att få solen rakt. Ja, nu är jag på väg till den andra minigolfbanan. Vi får se om den är kvar eller om man har tagit bort den. Tänkte... Ja, det är inte så långt bort. Nej, så tänkte vi ta en promenad. Det är så fint väder. Det kunde man göra. Mitten av september och det är så här. Det blir nog vinter. Kanske inte blir mycket till vinter. Vi hoppas att det inte blir någon vinter.
Jag hoppas att det blir lite vitt i alla fall. På julafton. På julafton kan det vara lite vitt. Nej, för jag åka skotta, det vill jag inte. Ja, men jag sa lite vitt, då behöver ingen skotta. Nu ska jag fortsätta att njuta av promenaden. Ja, nu är vi vid den gamla golfbanan och den fanns ju uppenbarligen kvar. Ja, vänta, men det är stängt här. Ja. Och den hette också Örebro barngolfklubb, så att det kan ju vara så att de ska lägga ner här. Ja, vi såg precis det här. Att de ska flytta. Ja, den här ska stängas ner uppenbarligen. Här är reklam för den nya banan som vi var vid alldeles nyss. Mm. Jag tycker det är lite synd. Jag menar, nu får de väl tycka att jag ska göra något annat här som man kan göra. Ja, de kanske ska använda den här parken till något annat. Kanske utegym. Utegym vore bra. Ja, eller någonting annat trevligt för folket. Som promenadstråket går ju här bakom oss också. Mm. Efterån. Så det vore ju perfekt. Ja, vi får se vad det blir av den här parken då. Mm. Om det inte ska vara någon barngolf här. Ja, vi får se nästa år om det blir. Om vi kommer ihåg det, då ska vi kolla det. Ja, om de bygger om den här till något eller om de bara låter förfalla. Så det är bäst att ni prenumererar på oss, annars så missar ni det. Ja, och klicka på den där lilla klockan också. Absolut. Ja. Hej då för den här gången. Hej då!